When I was 13 years old, I looked myself in the mirror and I said, Leia, you're gonna become a winner one day. Jag vill att du ska vara mellanhand under en affärsuppgörelse. För att jag litar på de här snubbarna och det är de här snubbarna som sätter mig i den här skiten. If you don't do it, you die. Det är det enda alternativet. Mamma, varför försvinner alla? Thomas, lyssna Thomas. Det är inte bara du som är galen här, okej?